jord. Det finns inga vänner när man ligger svag på botten. Vännerna kommer när du närmar dig toppen. Precis som när man var liten. Kille, alla har största biten. Ställer det alla skitlen. Ormar, mästor, gamar och as. Varje gång ni dyker upp så blir det knas. Slingra er iväg, stick iväg, gas. Jag deppar mikrofonen och sätter er på plats. Som Rocky Marciano i en torvgående match. Det enda jag hör i mitt hjärta som bankar. Jag är för långt bort av mina egna jävla tankar. Jag är för långt bort av mina egna tankar. Jag är för långt bort av mina egna tankar. När man är liten så vill man vara stor. När man är stor så vill man vara liten. Man söker efter sanningen men sanningen gör ont. Allt känns för jävligt, ensamt och tomt. Vad finns svaret på livets alla frågor? Tankarna har bara strömmat som pågår. Den här går tillbaka när jag var 13 år. Det är som ett lejon som stickat sina sår. Han försökte ta sig upp men ingen sträckte fram handen. Men nu för tiden kan ingen jävel släcka branden. Betongen runt omkring mig, det tog mig på djupet. Det blev bara början på livet, inte slutet. Man ville vara som de stora legenderna. Bäst att hålla sig till spelet, annars för tänderna. Så lämna skitsnack och släng i mitt hjärta bankar. Jag är för långt bort av mina egna jävla tankar. Cirkulerar i betongen där allting en gång startar. Tänker på minnena som jag brukar hata. Hur man alltid strävar efter lycka och elegans. Det gällde att ta för sig om man skulle ha någon chans. Snabba bara locka för det går som en dans. För utan bara kommer man ju ingenstans. Man ska vara med från början och lära sig grunden. Och sen vänta och spana till den rätta stunden. Då är det lätt när man klättrat upp som en spindel. Men akta den så du inte får spindel. Svårigheten det är mörkt men jag trivs i mörket. Jag kan se genom problemet som jag såg genom fönstret. Dogge, ni är otroligt populära i olika invandrartäta förorter i Sverige. Hur kommer det sig? Jag vet inte, kanske för att vi pratar om problem som finns där och så. Det måste väl vara något med det. Liksom. Du tror att de känner igen sig? Ja, mycket vad vi säger och hur vi pratar och så. Men det jag har tänkt på är att de spelar er väldigt mycket på radion också. Och helt vanliga svenskar går ju omkring och sjunger era låtar. Vad beror det på? Jag vet inte. Vi gör musik med hjärtat och försöker att alla ska kunna lyssna. Men tror du att sådana som inte bor i invandrartäta förorter, tror du att de är lite imponerade av den världen? Att det har blivit en sån här häftig värld? Kanske. Jag vet faktiskt. När ni skriver era texter, är det en sann bild av förorten ni ger? Eller är det så att man överdriver lite grann? Det vi säger, det är sant. Vi skriver från våra ögon. Men våra ögon kanske ser mer än andra, så jag vet inte. Det är ju olika. Det beror ju på vad man gör och vad man sysslar med i förorten. Men allt vi skriver om, det är sanning. Inga överdrivet. Det är så som det är bara. Du har ju varit runt och turnerat i hela landet. Du har rest väldigt mycket. Och du har till och med varit uppe vid Treviksröset. Det är väl längst upp i Sverige man kan komma. Jag har aldrig varit där. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg alla namn på alla ställen vi har varit på, men vi har varit runt en del. Och i Europa också har vi varit runt och spelat. Är Sverige vackert tycker du? Ja, det är vackert, men det är kallt. Vad tycker du mest om? Och när du är utanför Stockholm, vad vill du helst vara då? Jag vet inte, det finns många ställen. Jag gillar åka till andra förorter, som när man känner igen sig, när man åker. Att det är precis som hemma. Man åker till Malmö, Rosengård, eller man åker till Göteborg och Bergsjön och Angered, Hjälbo och de här ställena, Biskopsgården då. Man känner igen sig, fast det är ett annat ställe någon annanstans, fast det är ändå samma. Det är rätt roligt att spela på sådana ställen. Istället för att säga tjej säger man ute i våra förorter guzz, och istället för att säga pengar säger man parra.